Det går bra, tycker vi. Vi tycker att det är bra skjuts på saker och ting. Och vi har ju en lokal här i Södra Möckleby, och just för att visa på den lokala närvaron. Det droppar in folk då och då. De har idéer och funderingar och tankar och tycker att det är bra att vi är här. Behöver vi någon kontaktuppgift till dig kanske? Ja, det kanske du behöver. Ja. Men, du, men bara, ni är väl kvar här ett tag till? Ja, du vill, kan du bara lägga dig i lådan här ute sen också om vi inte är kvar. Men vi är ju kvar till klockan ett. Klockan ett. Ja, vi ska ju bara rasta av hunden. Ja. Men du kan väl komma in sen lite senare, kan vi snacka lite detaljer så vi vet liksom vad vi ska ta med oss. Ja, vad har du för behov, tänkte jag, om du ska flytta hit? Vad behöver jag du behöver försörja hjälp med? Ja, du behöver jobb helt enkelt. Ja, precis. Ja. Mm. Det är inte svårare. Ja, just det. Ja, men till exempel så erbjöd jag ju honom då att vara med på den här bomässan som vi har nu i Grönhögen 11 maj. Och då kommer det vara flera olika lokala företag, byggföretag och hantverkare och så som ställer ut. Så det hade ju varit en plats där han hade kunnat hitta lite kunder. Nu hade han ju tyvärr inte möjlighet det här tillfället. Men till exempel så. Och ta med oss när vi träffar folk och se om vi kan... ha honom i åtanke och sådär. Mm. Sen är det ju att plocka med kontakten till vår andra kollega Susanne som är näringslivsutvecklare för att få att han får den kontakten och uppgifter till företagarfrukostar och andra nätverk och sånt. Så den informationen är ju, kan vara viktig för honom. Ja, blomman har överlevt i alla fall. Ja, fint. Ja. Det är bra. Ja, det var ju kul att var en kille som kom in och ville titta lite närmare på att etablera sig på Sydöland. Jättekul verkligen. Ja. Han såg flaggan tror jag och hittade in. Ja, spännande. Ja, men något som jag reflekterat över som inte har varit så himla mycket och arbetat här nere förut. Projektet ska prioritera bland annat företagsrekrytering, nyföretagande, företags- och landsbygdsutveckling, kollektivtrafikfrågor, räddningstjänst och sjukvård. Helt naturligt handlar mycket fortfarande om Cementa, där nästan alla jobb har gått upp i rök. Utav de cirka 75 som blev varslade, nu är detta 2 veckor gamla uppgifter, men så var det väl ett 20-tal ungefär som i dagsläget inte har något nytt på gång som det ser ut. I vintras ordnade gruppen en jobbmässa där lokala företagare träffade bland andra varslade på Cementa. Mässan resulterade i en del kontakter som förhoppningsvis gett nya möjligheter och kanske jobb. Jobbmässan blev verkligen lyckad, menar Anna Gustafsson. Det gick jättebra. Det var ju 10-tal företagare. Vi fokuserade ju på Sydöland. Men i och med att det är en fråga som vi jobbar i stort i kommunen ju med kompetensförsörjningen så var det initialt Cementa-personalen som var inbjuden. Men vi öppnade upp för alla andra arbetssökande också. Och likväl som för andra företagare. Bakom Kraftsamling Sydöland står en mängd organisationer beredda att hjälpa till med att förverkliga bra idéer. Denna så kallade styrgrupp består av Mörbylånga kommun, Region Kalmar, Länsstyrelsen i Kalmar län, Ölands turismorganisation, Arbetsförmedlingen, Ölands bank, Cementa, Guldfågeln, Kalmar Ölands trädgårdsprodukter, LRF och Södra Möckleby sockenförening. Vår uppgift det är ju inte att personer som kommer in här direkt förse dem med den information och kunskap som de behöver, utan det är ju att lyssna in. För att sen i vår tur bakåt så har ju vi 30-40 olika aktörer som verkligen kan det som den här personen har behov av. Så vi förmedlar ju, vi är ju ett kontaktcenter här kan man säga. Lots, ja, precis. Lotsfunktion. Låt oss nu titta in i framtiden. Hur kommer det att gå med människor och företag på södra Öland? Blir vi flera eller färre? Finns det en framtid? Eva Engström är full av tillförsikt. Ja, vi kan väl säga om 5 år som vi har vår långsiktiga målsättning så kommer det bo 35 fler personer på Sydöland än vad det gör idag. Så det är ändå en ganska ödmjuk målsättning skulle jag vilja säga, men kanske realistisk. Minst 35? Minst 35. 100 nya arbetstillfällen jämfört med ingången av 2019. Alltså ska vi skapa under de här 5 åren eller se till att det skapas.
Och där kan man ju tänka sig att ja, Cementa drar ner på mycket av sin produktion. Men där kommer det frigöras mycket mark, mycket lokaler där de är väldigt öppna för att bjuda in fler företag och komma in. Så att fler småföretag som blommar får möjlighet att växa här. Mm. Det tror jag absolut. Och kanske ett mer, vad ska man säga, dynamiskt samhälle med flera olika verksamheter. Mm. Mm. Sen har vi satt som mål 12 nya företag och där kan vi säga ja, vi har en som är potentiell som vi pratade med alldeles nyligen. Sen vet vi på 3 stycken sedan tidigare, så att jag tycker att det känns väldigt bra. Vi är på god väg. Mm.